Hallå i luren, välkomna ska till min YouTube-kanal. Mitt namn är Gloten och idag har jag med mig inte Darwin. Som, precis som i förra avsnittet. Om ni såg det förra avsnittet så vet ni varför vi sitter här och köttar på. Om ni inte sett förra avsnittet, se till att göra det. Men välkomna till den här Rocket League-videon idag med där vi ska köra rankat tills jag förlorar. Och jag tänker att det är bara för oss att köra på. Darwin med oss här igen, som jag nämnde. Och förra avsnittet så pratade vi en hel del om massor med olika grejer. Vi ska se ifall idag så kanske blir lite mer fokus på matcherna. Och försöka faktiskt vinna några games också. Det blir tråkigt ifall det här blir en serie där varenda avsnitt bara är ett avsnitt långt. Eller en match lång liksom. Ja, det blir kort. Men Rocket League är också ett av de svårare spelen att sitta och snacka om annat samtidigt som man spelar. Det går för snabbt liksom. Ja, det är sant. Tänk CS eller League, då är det ändå lite lugnare i tempo. Då hinner hjärnan med, så att säga. Men nu går jag höger och då gör du med båda höger efter kickoff och så vinner vi. Okay. Perfekt. Vilken inledning. Där ser ni 101 kickoff strats. Lär er att förlora en kickoff åt ett önskvärt håll. Så kommer livet bli lättare för er. Det blir lättare också om ni lär er flyga från väggen. Jag fick bump på kastmålisen här. Här bakom det. Fick 50. Nej, noll. Men går det då? Någonting som är mitt problem, chatten. Eller chatten. Jag streamar inte nu. YouTube. YouTube-kommentarerna heter ni nu. Åh, jag fick den. Att jag har det så inpräntat i min muskelminne att konstant... Nej, jag ska inte gå upp där. Att konstant byta från ballcam. Hela tiden. Så jag kan liksom inte... Jag kan inte sluta. Så fort jag gjort en flip, då byter jag... Stänger av ballcam och sätter på den igen. Det är någonting... Jag försöker träna bort det faktiskt. För jag gör det alldeles för ofta. Men det är näst intill omöjligt. Bra pass. Det är farligt där. Det var ingen bra skott. Åh! Genispenis. Jag avvaktar mid här. Den ska jag ha. Den är hög och jobbig. Jag är bara champ. Ja, det är... Det är ett mål. Det blir mål på det där. Jag avvaktar lite för mycket, men det är... Ett mål! Riktigt... Riktigt... Riktigt pissmål. Ja, det är... Elit! Pro strats. Höger. Läckert. Jag når inte upp, jag slåsar inte boost på den. Ja, kommer. Ta det öster. Mitten. Ja, då! Nej! Va? Skojar du? Jag har inte nog med boost. Helt övertygad för att göra något. Jag blir bumpad. Ja. Bra pass. All right. Stå. Första avsnittet var uppvärmning, hörni. Jag sa att jag inte skulle spoilera det. Ändå sitter jag här och bara... De har hunnit kolla, det är lugnt. Ja, det hoppas jag. Det hoppas jag. Jag tror på dem. Det är jobbigt. Jag har den. Slår den vänster. Jag har den på baken. Här är mitt cirkeln. Är du där? Kanske. Nej. Han bumpas bort. Det borde jag ha varit då. Då lär man sig något. Ja, jag hade noll. Åh, det är bra faking. Faking. Wow! Ja, det är my bad. Jag sitter i Octane just nu och det var ett tag sedan jag körde Octane. Octane var typ den första benen jag körde med. Men sen har jag varit lite Dominus main, lite Fennec main och sen en kort stint som... Den nya bilen i Rocket Passet, Harbinger Main. Men just nu så testar vi Octane igen alltså. För att se. Jag tycker jag känner mig snabb i Octane. Så därför så... Därför så sitter vi den just nu. Ska vi se vad som... Har du den, tror du? Ja då. Men sen tappar jag bort. Och ger tillbaka den. Ja. Den kan du springa med. Nej, okej. Okay. Just det.
Bra follow-up, bra skott. Kommer höger igen. Jag har ingen boost. Inte jag heller. Men jag vänder. What? Hur får han det förbi? Ser mig? Dålig vinkel på mig. Eller positionering. Sådär. Eller jag var stor fel håll. Så ska jag säga. Finns mitt. Kommer. Nej, jobbigt. Den är på. Inne, på. Den är på. Inte mycket att göra. Nej, det är synd. Jag kommer inte upp högt nog här. Nej, jag hade kunnat lägga den bättre i mitten också. Och dundrar den upp i taket som studsar ner framför målet. Det är jobbigt att rädda. Med vänster. Deras vänster? Ja. Eller menar deras sida? Ja, nej. Oj, vad han var tidigt uppe på den. En bumpad. Oj. Varför är han där? Han kommer att klätta av tak på den här. Jag är på backboarden, jaha. Till honom. Till dig, menar jag. Ta boosten. Där är du. Ah. Jag kommer på den här. Ooh. Ah, nästan. Hade jag fortsatt boosta hade jag haft double tap där. Oj, oj. Oj, oj. Men han backade hem. Han var inte sugen alls alltså. Vad händer? Jag vet inte vad de gör. Jag har noll här. Ja, här finns mitt med boosten. Det kommer. Bra skott. Viktigt. Ibland är det viktigt att vara snabbare och få med sitt mål. Så är det. Bra inlägg av honom också. Ja, det tackar vi dem för. Jag går höger. Oj. Smitt. Jag kan inte vända bilen. Alltså, du landade av för nu. Försökte snurra på, men den ville inte. Ta deras boost. Ah! Jag har noll. Bra. Han är bumpad. Jag är bumpad. Han kan göra någonting! Han är bumpad. Nice, viktigt. Nej, synd Zlatan. Jag tror inte jag ska få den. Kommer! Nej! Ja! Tänk om det går lika bra som igår då, vad händer då? Då blir det ju aldrig slut på avsnitt. Nej, då har vi avsnitt for days här. Ifall det blir som igår ikväll. Oh, Trigon Blueprint. Jag fick lite credits, ja. Ja, trevligt. Trevligt. Viktig vinst. Nu var lite mer fokus på matchen här framåt slutet. Men det är det som behövs ibland. Va? Och det känns skönt att inte bli buren varje match tycker jag också. Ibland får jag vara högst upp på scoreboard och plocka MVP. Jag tror jag fick en challenge på den faktiskt. Jag tror det är ju challenge att ha högre score än Darwin. Ja, jajamän. Den kan vi claima. Går vi upp i XP-level. Inte för att det är relevant längre. Man kan inte ens se den här nere. Ser man på Battle Pass-level. Nej, det tycker jag att de ska få se på lite galna mål också. Ja, men det ska vi försöka se till såklart. Ibland räcker det inte med att vinna. Man måste vinna in style också. Absolut. Nu har vi match. Precis när jag hoppar in i training som vanligt så blir det alltid match. Helt rätt. Helt rätt. Uncle Ben och Simon möter vi. De kan vi ta. Uncle Ben har en gravsten som profilbild. Bytte namn nyligen eller vad? What's the grej? Okej. Okay. Gratis okay. Är gott. Om man kan sätta dem! Nej! Nej! Du skojar! Läxa lärd. Man måste inte ta saker för givet. Gratis är gott. Ja, är det lätt hänt i det här spelet, tyvärr. Ja, faktiskt. Ta deras. Unkade ben. Vad ska du göra? Jag kommer, kolla här. Ja. Nej, han är först. Ta deras andra boost. Ja. Fisk cross. Unklen har den. Han har ingen boost dock. Nu står jag väldigt nära situationen här. Det var inte önskvärt. Jag är i målet. Jag är död. Han norpade den alltså. Jag tror inte han skulle flyga på honom. Nu blev jag öppet bakåt istället. Där fick han göra det.
Efter att ha missat öppet. Redemption. Redemption City. Målet. Egot fortfarande intakt. Viktigt. Mycket åker höger. Åker på bort. Jag har typ inga poäng än så länge, men det är lugnt. Det är warm-up i matchen. Så ska det se ut! Vad fejkad! Oj, hans karriär är över! Han är uppe på läktaren någonstans och säljer korv. Flyger åt fanders. Höger, let's go. Höger är svinsvårt tycker jag. Vänster är jättemycket lättare, men det har att göra med hur jag flippar, det vet jag ju. Jag flippar på samma sätt från båda håll, nämligen. Jag har aldrig tänkt på att det skulle vara någon skillnad på faktiskt. Det är ju bara spegelvänt, men det är ju förstås olika tumrörelser. Det är väl ett tips. Spela snälla med kontroll. Spela inte med just tangentbord. För det är reglernas skull. Nej, man kan göra det också. Det är helt okej, okay, men det är inte... Rent objektivt så är det inte det mest optimala, för du får inte samma... Kontroll. Nej, samma kontroll och samma frihet i... Oj, en forfeit vinst. Oj! Inte ens 2 minuter. Jag går undan. Det är lite fort. Nej, men du har inte samma frihet, va? Som en kontroll kan ju peka i exakt vilken riktning du vill. Det kan du inte med ett tangentbord. Det kan komma så långt som typ, vad är det, 6-8 olika riktningar. Men då är det de som gäller. Det är inte så, du kan inte göra någonting emellan. Ja, det är sant. Det finns, jag tror det är... Jag vet att Yukio i Dignitas kör med tangentbord. Ja, precis. Det finns ju proffsen då. Det är inte många av dem. Det är kanske 98% som kör med kontroll. Ja. Men det finns ändå proffs som inte gör det. Så att... Aj! Oj. Oh, han var taggad. Jag går för målis här. Fick han flippa. Bra kontroll. Ta boosten. Dör tyvärr. Han är före. Med flera års... Jag tror det var du som kom och sus. Jag blev jättetaggad. Vad gör jag nu då? Över. Nej, inte bussar vända. Nej, jag tar den vägg här. Försöker pincha. Jag missar. Han är bumpad i alla fall. Ja, noll, så jag måste hemåt här. Ja. Allt jag hade. Nu har jag boost igen, äntligen. Bra skott. Ah, det vette fan. Nej! Oj. That is not a goal though, so it's okay. Det är lugnt. Bra save. Jaha, jag fick tillbaka den. Nej, jag får inte demon. Jag har ingen boost kvar. Fick inte kontrollen jag önskade. Och vad gör jag på våran boost? Ah! Nej! Kolla, what a save! Oj, nej! Sådana här games måste man vinna. Ja, det är sant. Inte okej att sitta och hålla på sådär. Nej, jag har inte kommit in i matchen. Det löser vi. Det ska bli karma för de här ghostarna. Jajamän. Bra flyg. Snyggt. Nej. Viktigt. Är det nu vi skräpmål? Vad det säger. Nej, jag är inte så alltså. Exakt. Det är det som är min poäng. We're the bigger men here. Yes. Och jag har 40 poäng. 40 starka. Jajamän. Ärligt talat, det kan man prata om också. Man ska inte grotta ner sig poängen för mycket. De poängen säger inte så mycket egentligen. Nej, jag ser mycket aktiv man är, men inte så mycket mer än det. När jag började grinda, jag tänkte så här, nu vill jag ranka upp liksom. Nu känner jag att nu är jag bra nog för att ranka upp i det här spelet. Och börja grinda för det. Det var förra säsongen när jag gick upp i GC. En kort stint där. Då unbindade jag min scoreboard. Så jag hade den bara på tab på tangentbordet, men där tycker jag aldrig. Men man kan inte göra det längre. Kan man inte? Det kan man väl, eller? När jag skapade mitt epic konto
För att en smurf vill man ju ha. Där kunde jag inte unbinda scoreboard. Okej. Nu har jag scoreboard igång här också, men jag har liksom, det, jag känns som jag tränat det ur muskelminnet nu och trycka på den alldeles för ofta. Och kolla på den. I och med att jag hade den avstängd under flera månaders tid liksom. Man vill inte ha för mycket fokus på den. Nej. Va, hur kommer de förbi? Bara sådär. Ja, det var synd. Ja. Nej, hugger du? Ja. Ungefär halva matchen kvar, 2-2. Ligger ju en okej på skonen då. Oj, vad den studsade in mid. Jag trodde jag skulle kunna plocka en touch till. Bra fake. Dålig boll. Samlag med stolpen. What? Darwin är paj. Gloten är paj. Där bara skulle 100% ha landat på din motorhuv. Egentligen. Det hade varit nice, men vi löste den då. Trodde jag! Klen stolpe! Nej! Va? Bye. Så. Det är bra. Lite mer kraft den här gången. Lite skillnad i skott. Lite. Den var ju typ 99% inne. Ja. Jag trodde den skulle gå in, men den snudda stolpen lite grann bara, så det blev inte något möte. Oj. Det är inte din. Nej, fel sida av dem. Jag bara kör. Så våga ut ur comfort zone. Ja, det är sanning som du säger. Då blev det mål. Ja, mer toxic från dem. Vi måste vinna. Ja, det måste vi faktiskt. De fortsätter spamma våra save där borta alltså. Trots att det är en jättejämn match och det är liksom... de har gjort lika fina misstag de själva. Jag vet att efter att vi pratar om det så lyckas de. Eller hur? De får in det i... De försöker ju spela det mentala spelet här. Som är en väldigt stor aspekt av Rocket League också. Det är det. Jag var nära på att dra en what I say där, för jag trodde den skulle gå in. Jag höll på att sjunka till deras nivå alltså. En ny busa. Jag fick en bump på den, jag vet inte om det hjälpte. Det är all you i alla fall, kan jag se här. Mitten. Oh. Nej men gloden! Gloden! Lite bollar som jag borde ha träffat här i följd nu, men det löser det. Oh! Jag har inte tagit den så. Kommer skott. Ditt. Ah, nej, tog pumpa. I snitt. Behöver inte dig! Jag skojar. Kolla, och bara skickar ni igenom. Han stod och myste i hörnet där, så jag tänkte vi kör. Kan vi ta upp det också att communityt är faktiskt inte det snällaste i Rocket League, tyvärr. Det kan vara bra att veta om man är sugen, eller precis har börjat och tycker, men gud, alldeles är taskiga. Ja, det är tyvärr rätt mycket sånt. Stäng av chatten, muta dem som inte kan behärska sig eller bete sig. Ja. Så brukar kännas mycket bättre. Kanske bara låter det vara på quick chat only. Precis. Jag kan försöka utnyttja det ändå, men det är bara... Ignorera det. Kör sitt game. Gör sitt bästa. Kan inte göra så mycket mer. Ja, nice. Precis. 5-3. Här på målet, ja. Det är... Så här går den. Whoopsie daisy! Oj, oj! Oh my god! Oh my god, okej. Okay. Ja, när vi nämnde, precis som när man talar om det. Communityt är inte fantastiskt. Men en grej som man ändå får ge Psyonix, de som har gjort spelet, lite credit för, att nu kommer vi självklart reporta de här och de kommer få ban. Eller han... Ironshive. För de har blivit mycket bättre på det där. Om man drar en reporter och skriver sådana här fula grejer, då kommer de dyka, då får de bannen. Man får ett meddelande sen när man startar spelet. Tack vare dina rapporter så har en eller flera spelare blivit bannade helt enkelt. Och då känner man sig alltid lite bättre. Jajamän, hörni, vi är snart 20 minuter in i avsnittet, men vi vinner på. Vi kan inte sluta här, vi har 3 vinster. Ja, nej. Så det går på. Ok,
Tänk om det här avsnittet blir typ 3 timmar. Ja, precis. Sitter där. Flera timmar. Jag har saker att göra. Måste dra härifrån egentligen. Men nej, sorry. Det går inte. Jag har ju inte förlorat den. Asen måste gå på. BBC och Jim K. Man kan ju inte vara taskig om man har en bild på en liten vovve. Nej, det går inte. Eller Musse Pig för den delen. Nej, det går inte heller. De är schyssta. Fake, för att de inte skulle veta att de skulle, att det var, ja. Allt är viktigt att fejka framför sitt egna mål. Ja. Det är det bästa tipset jag kan ge. Nej, hur är de sen skojigt, det ska man inte göra. Oj. Här är lite handikapp till dem, men vi kör. Mm. Ta deras. Oj, han kommer slå den vänster, och där är Gloten. Och Darwin! Ja, jag trodde du skulle gå mycket tidigare när han var uppe i hörnet och degade sig. Ja, jag såg att han skulle slå den pissigt, så jag väntar på honom. Läsa spelet lite. Men det är klart. När man är van vid att det går fort och rotsen är tajta, då är svårt att avläsa sånt såklart. Ja, det är ju lite så. Det är så skillnad på rankarna. Och skillnad på rankarna, det är skillnad på det allmänna spelet i olika ranker. Ja, precis. Tempo och känsla i Rocket League, för det går så snabbt. Ja, ja men du är ju det. Fantastiskt. Ja, men jag tänkte att jag inte nådde den. Oh, den blev lång. Men ja, det var kul att sätta. Men oh! Det hade varit sjukt. Boost. Nice. Jag måste gå hem till. Släpper du inte det? Han har. Det här chansar upp lite chansartat. Det var onödigt. Det var mitt. Det snällaste passen i världen. Men mikropassarna. Ja, ah, Jim K, no. Det är Leon. Nice. Stanna här bakom boost. Ja, vaktar. Kom inte härifrån med boosten i behåll, det är jobbigt. Oj vad han whiffar. Oj vad han whiffar. Oj, ja. Hoppsan sa. Hände här. Det här var ju inte ett drömskott om man säger så. Men han fick det jobbigt. Ja. Sånt som händer. Sånt som händer. Oh dear. Jag är mid. Åh, herre! Fick en liten norpa-touch där, grabben. Jag var så sugen. Lite snygga mål sa vi att vi skulle göra. Ja, de måste börja komma snart, känner jag. Mm-hmm. Jag är uppe. Kommer. Louder. Oh, wow. Ja, det var inte... Det var inte det mest optimala. Ja, men, och inte lyssna på vad du säger. Och flyga lite istället. Här vänster. Det är inte optimalt att inte lyssna på din team. Nej, det är... Vad sa vi? Så är det. Aj, vad klint, du! Det går inte bra. Almost. Jag bumpar honom så han är borta. Aj, jag fick superboost. Riktigt. Ja. Ah, nära. Jag har 9 boost. 8 till och med. Kommer in då. Där stod det inte bra. Jag ger målet om man hinner. Ja, då. Ja, det gör han. Det är my bad. Ja, det är Leon. Höger. Ska försöka.
Nästan är det. Ja, norsk höger. Norsk höger. Ja, men herregud. Nu kan vi inte flyga. Men det kan Darwin. Det är reducerat. Jag hade tydligen 16 boost igår. Jag slutade boosta för jag trodde det hade tomt. Så hade jag inte det. Ren tur att den går in ändå. Dutt. Dutt. Följer. Jajamän. Det ska avsnittet ska inte ta slut här. En minut. Ett mål. Den här är helt okej. Okay. Men då ska vi kunna slå. Ja. Ja, det. Om vi analyserar min positionering här. Lite tidig sladd. Darwin kom ju faktiskt från det hållet. Jag försökte täcka första stolpen, vilket inte riktigt funkade för mig. Det var inte alls bra. Så gör inte som jag gjorde där, mina vänner. Do as I say, not as I do. Yes. Man vill rent generellt sett nästan alltid vara rätt djupt inne i målet för att ha möjligheter att gå ut i möjlighet. Man vet inte om du kommer lägga bort det eller främre stolpen liksom. Och är man djupt så har man möjlighet till båda. Japp. Rotera alltid backpost. Det är jättebra tips. En all. Flippar av någon anledning. Bra vev. Ja. Nej. Avsnittet. Nej. Oh dear. Är det kört. De gör precis rätt. Jag bara låter tiden gå. Det var synd. Det hade kunnat gå. Aj. Hasse. Men så kan det gå hörni. Det blev ett långt avsnitt då. 3 vinster. Innan vi landar på förlusten där. Och det är ju nästan oftast det går 50-50 hela tiden i rankat för min del. Så det var ju kul. Plocka lite vinster. Ranka upp lite grann i MMR:en. Men tack så mycket för att ni kollade på det andra avsnittet av Rankat tills jag förlorar med Darwin. Om ni vill se mer videos med Darwin, med andra. Eller såklart också kommer det bli ibland med bara mig. Kanske köra Once någon gång och lite andra game modes och så vidare. Det är en flexibel serie detta. Tack för att ni har tittat. Vi ses när vi ses. Ta hand om er.